Mitt namn är Filip Örnekrans. Jag har varit jägare så länge jag kan minnas. Allt började vid trädgårdsbordet med min morfar som berättade historier om jakter från förr. Med åren har min passion utvecklats ytterligare till att gå allt mer mot äventyret och utmaningen. Så därför ska jag den här hösten ta med dig på 6 av mina drömäventyr. Några har jag gjort tidigare men utvecklat ytterligare. Andra är helt nya för mig. Så om du gillar ett riktigt bra äventyr, då tror jag den här serien kommer passa dig perfekt. Så häng på så ska jag ta med dig på någonting helt utöver det vanliga. I det här avsnittet ska du få följa med på ett äventyr jag har tänkt på länge. Jag ska ut och jaga bock i norrländsk storskog. Jag vet att det här kommer vara riktigt svårt. En riktigt bra utmaning med andra ord. Och det gillar vi ju. Varför jagar jag? Vad är en bra jakt för mig? Och hur vill jag att mina jakter ska se ut i framtiden? Allt började ju med min morfar och hans historier vid trädgårdsbordet. Han berättade om äventyr från förr. Allt från jakter i Norrland till fiske efter storlax i Mörrumsån. Det tände ju något i mig. En låga som fortfarande brinner. En passion som har bara vuxit med åren. Mina första år som jägare handlade egentligen bara om skottet. Att lyckas med jakten. Jakten i sig var på något sätt sekundär. Men med åren har ju det där förändrats. Jakten har ju blivit så mycket mer. Missförstå mig inte, men skottet är ju fortfarande det som driver mig. Det är därför jag spenderar otaliga timmar med att träna. Allt från min egen kropp till lockljud med mina händer eller med lockpipan. Och naturligtvis på banan med bössan. Men jakten har verkligen förändrats. En bra jakt för mig idag
handlar ju definitivt om mycket mer än skottet. Även om det är hela syftet med jakten. Men alla timmarna i skogen, alla dagarna på fjället, alla nätterna i tält. Allt är ju en del av jakten. Jakten har ju också blivit ett sätt att utvecklas som människa. Att se sina egna styrkor och svagheter. Att förstå vad min del i naturen är. Och att vara en del av den. Jakten har ju också fått mig att fortsätta vara nyfiken. Och fortsätta drömma. Drömma om andra jakter, om andra platser. Och att få dela det med andra människor. Människor som har samma passion som jag. Jakten har ju blivit mycket mer än en passion. Det är ett sätt att leva. Jakten har blivit ett sätt att drömma om nya äventyr. Att se om jag kan hitta någonting som verkligen får mig att gå igång. Bockjakt har jag ägnat mig åt i hela mitt liv. Men att göra det på det här sättet. Att ge sig ut i skogen, paddla över en sjö, slå mitt läger för att vara i perfekt läge med den vinden som är och det området jag ska jaga. Att jaga i storskog, inga fält, inget som är givet. Jag vet att rådjuren här finns, men de är ganska få. Jag vet också att det finns stora bockar här. Det gör utmaningen större. Det gör upplevelsen större. Och det är nog det som är jakt för mig idag. Jävla natt. Kom in sent igår, satte upp allting. Somnade, det blåste bra igår kväll. Klev upp vid 3. Det var helt mayhemväder. Det regnade som fan och blåste något helt otroligt, så jag tog beslutet att sova vidare. Och det var ganska smart. Jag var riktigt sliten efter veckan som har varit och kändes inte som att det fanns någon möjlighet att locka någon bock i det vädret. Man hörs ingenstans, eller om man hörs ner i vind och där vill man inte ha bockarna. Så det blev att fortsätta sova. Men det finns ju inte mycket som får en att landa bättre än det här. Vakna i ett tält mitt i skogen med den här utsikten över en sjö. Jag är mitt i jaktmarken och jag har paddlat ut på en halvö där jag har slått upp tältet. Och anledningen till att jag har valt att paddla hit, det är klart att det går att gå hit, men det är mycket längre från väg då, så att det blir en del grejer. Så jag paddlar över hit och då placerar jag tältet så att jag vet att jag är nästan alltid rätt i vind på den här marken. Om jag går in från andra hållet så kommer jag komma in fel i vind och vinda ner en massa, kanske stöta ut djur. Nu är jag på en halvö, jag har vatten runt omkring mig här och jag kommer jaga då mot vinden in i det här området där jag har sett mycket skrap. Mycket tecken på rådjur. Vi ska jaga ren skogsmark. Lite myrar och storskog. Och alla ni som jagar bock vet ju att storskogsjakt är svårt. Det finns jäkligt fina bockar här. Men sannolikheten för att skjuta något är väl kanske inte superstor. Men jag gillar ju den där utmaningen. När jag går ut och hämta något är inte lika... Ge på något sätt inte lika mycket. Utan
Nu har jag jagat igenom det här området många gånger med mina fågelhundar. Och har rätt bra koll på vart jag har liksom, tätt med spår, vart de verkar vilja uppehålla sig. Så tanken är ju liksom att jaga sig ut mot de här områdena ett efter ett och locka av. Med lite tur så har jag en bock där. Hoppas att vinden lägger sig mot kvällen. Vi får se. Fiskar ju fortfarande ganska bra i byarna. Det ska vara uppåt 18-19 meter i byarna. Så att, ja, utmaning, men det gillar jag ju. Ja, vinden här är ju helt annorlunda än när den kommer in i marken. Den kommer ligga tydligt så här. Vilket är perfekt, för jag ska röra mig bort i den riktningen, gå runt på ytterligare ett område där det är storskog och myr och tillbaka upp i vind till ett område där jag har väldigt mycket fejdningar och där är det tät skog. Så vinden är superviktig, och även om det är inte optimalt med så här mycket vind så är det faktiskt fördelaktigt, för jag kommer inte höras. Det är mycket lättare att dölja sig själv, och risken att man lägger fel vind är mycket mindre. Så ja, rör jag mig bara rätt så tror jag faktiskt att det finns en god chans för den här kvällen. Och nu är vinden perfekt. Och jag jagar mig ner här. Jag har vatten på den sidan, jag har vatten på den sidan. Så jag är ganska stängd här. Jag ska röra mig lite grann framåt och prova och bara köra lite kontaktläten in i skogen här nu. Får vi se. Jag har ju lockat bock under många år. Jag tror första gången jag var ute och lockade bock själv var jag kanske 12 år. Då utan bössa såklart. Men med åren så har jag provat en hel del olika tekniker. Och jag är fortfarande inte riktigt säker på vad som är bäst. Men jag använder mig primärt av 3 olika lockpiper. Dels har jag en liten träpipa som, ja, det var den första jag hade. Den första jag köpte. Jag tror den heter Hubertus. Och den gör jag bara ett kontaktläte med. Jag kan göra kidkontakt eller getkontaktläte. Nackdelen med den där träpipan är att blir den fuktig, vilket den ju blir när man har blåst ett tag, då har den en tendens att få dåligt ljud. Jag använder ju också den klassiska Buttelopipan, den här gummiblåsan som de flesta har tror jag. Och den är ju bra, för där kan du göra både kontaktläten och hetsläten. Och den har ju med åren faktiskt dragit in en hel del bockar. Men de sista åren har jag faktiskt gått över på att använda en predatorpipa. En som jag har när jag skriker räv. En liten membranpipa. Jag tror den heter Critical. Och den funkar jättebra att göra hetsläten med. Och då gör jag så att jag kommer till en ny plats, väntar några minuter och så kör jag 8-10 hetsläten. Och så väntar jag några minuter och så kör jag igen. Och då 3-4 sådana serier. Och så kanske jag väntar en 20 minuter efter sista serien. Har ingenting hänt då, så flyttar jag mig vidare. För det jag har upplevt med åren är att en bock kan stå på en 500-600 meter och reagerar överhuvudtaget inte på mina lock. Men så smyger jag närmare och kommer in kanske på 200 meter. Och så lockar jag igen och då kommer den som en raket. Men vilken lockpipa man väljer, det är ju såklart upp till var och en. Men just för mig så har det där funkat ganska bra. Det är alltid spännande när man ska köra första locken på ett nytt ställe. Här sitter jag bra. Jag ser långt ner i vind. Men jag har också bra koll över området jag kommer ifrån. Jag vet att jag har ett område här uppe där det är mycket skrap. Och hela den kanten här borta är mycket skrap. Och här är en övergång. Man går ner och dricker. Så jag hoppas att det här ska kunna ge
resultat. Men det blåser ju alldeles för mycket fortfarande. Men förhoppningsvis är jag nära nog för att de ska höra mig. Ja, en halvtimme på det här stället. Men jag ska röra mig bort upp på en ås och prova inne i skogen och se om jag når lite längre där. Och sen ytterligare ett område med en myr. Så får vi se vad som dyker upp där. Riktigt färsk skrapning, första riktigt färska. Den här är bara någon dag. Här är träd de har fejat på länge. Jag hade tänkt att jag skulle gå lite längre fram för att köra ett set, men jag tror jag bara tar 10 meter så ser jag ganska bra, så ska jag köra ett set. Nu känns det spännande. Jag har kört 3 set på det här stället. Jag ska köra ett set till. Så väntar jag 10 minuter. Grejen är att i den här vinden så når jag inte så långt. Ja, i alla fall inte mot vinden. Men så min teori är att jag lockar kortare pass. Så jag kör 2, 3, kanske 4 set som här där jag ser bra. Annars så kör jag ett par set, väntar 10 minuter. Flyttar mig till ett nytt ställe så att jag hela tiden jagar av nya områden. Och man behöver inte flytta sig särskilt långt när det blåser så här mycket för att nå nya marker. Jag har rört mig över ett ganska stort område. Jag har gjort 2, 3, 4, 5, 6, 5 sets tror jag. Och men det som är skönt är att jag har börjat hitta fler färska spår, färska skrap. Och då kommer jag ner till ett område där jag vet att där jag har stött rådjur förut med hundarna. De brukar hålla sig här, så ja, jag håller tummarna. Kvällens sista lopppass. Jag har rört mig över ett ganska stort område. Lockat, flyttat. Och jag har sett ganska mycket spår och mer
Tjärn. Det är 3 tranor som dansar framför mig. Ljuset håller på att lägga sig. Men ännu har jag inte gett upp. Ett par sätt till. Får vi se om jag lyckas. Normalt sett jagar man inte bock i storskog. Man brukar ju vara på fält och sådär. Och det är ju för att där har man ju betydligt mycket bättre chanser att få ett fint skottläge. Men jag gillar ju den här utmaningen. Det kommer vara tajt, det är kanske inte mer än 10-20 meters sikt. Och det kommer gå fort om jag väl lyckas. Men i sanningens namn så är det nog ganska låg chans att jag gör det. Just att lyckas. Men å andra sidan, en riktigt bra utmaning. Det är det man går igång på. Och när det väl går vägen, då ger det ju så otroligt mycket mer. En tydlig förbättring idag av vädret. Fortfarande ganska starka vindar, men det ser lovande ut. Klockan är strax innan 4 och jag ska paddla över vattnet och göra en krok in i det området jag tänker jaga, så jag kommer perfekt i vind. Det här ser lovande ut. Bara ta sig iväg. Jäkla fin morgon. Vinden ligger perfekt för det området som jag ska jaga. Jag har lockat in djur där förut. Så 100% fokus. När man glömmer skjutstödet så får man göra sig ett nytt. Det är sedan gammalt. Undrar var den här bocken är någonstans. Den är här någonstans. Den här. Nyckeln till att vara framgångsrik på skogen tror jag är att man rör sig mycket. Att man kör korta pass och kanske lite färre sätt. Och får man ingen reaktion, då flyttar man vidare. Så nu är jag på ett ställe som jag tror är riktigt hett. Jag har en kant som går ner mot en sjö. Där det brukar vara mycket skrap. Det var en riktigt färsk en här. Det här är en bock någonstans. Jag ska bara se om jag lyckas få den att komma in och vara med i spelet. När jakten inte riktigt går som man tänker sig, så är det lika bra att ta en snus.
lägga upp en ny plan. Jag hade en jävligt bra känsla för det här stället. Men hela vägen fram här nu när jag rör mig så kommer det vara hett. Jag tror att man behöver komma nära bockarna. Vi börjar ju jaga sent i brunsten. Och den kanske redan är över här. Ja, det går lite trögt, men ingen har ju sagt att det ska vara enkelt. Jag vet att de är här. Nu ska jag följa en viltstig och här är riktigt färska spår. De här är inte många timmar gamla. Så det känns lovande. Det här känns som ett riktigt hett område. Det är ett trä som de kliar sig på. Det är lite skrap och så. Och det är mycket fejningar runt omkring här. Men just det här trädet tror jag är ett sånt kliträ. Det sitter rätt mycket hårstrån i kådan här. Och som sagt mycket fejningar runt omkring, så nu tror jag vi är nära. Färska spår och mycket skrap och fejningar överallt. Nu är vi nog mitt i centrum på området. Ja. Klockan närmar sig 9. Och nu ligger nog rådjuren och sover. Så det är dags att ta sig hem och göra detsamma. Men jag har en liten promenad tillbaks till Packraften, så får se om jag stöter på någonting efter vägen. I morse gick det inte riktigt som planerat. Det blev ju ganska händelselöst. Men det är svårt, det är hårda vindbyar och det är svårt att nå ut med lockljuden. Jag undrar vad jag ska jaga ikväll. Jag har ett område där jag inte har varit så mycket. Jag har sett lite markeringar där, men det är länge sedan jag var där nu. Men jag tror ändå jag ska satsa på det. Det kräver ju visserligen en ganska lång vandring för att komma dit och komma rätt i vind. Men det kan det ju vara värt. Så får det bli. Efter en rätt lång hike så är jag äntligen framme i gränslandet på marken. På det området jag tänker jaga. Och det första man möts så är en riktigt jävla fin markering här. Hela det här området är jättesparkat.
Kvällen börjar lida mot sitt slut. Jag har kört några pass, men inget resultat. Jag har hört lite knakande på något ställe, men inget som är säkert. Otroligt mycket spår på den här delen av marken och det är lovande. Så nu ska jag sitta vid en myr som ser riktigt fin ut. Så jag hoppas att jag kan få sitta på lite höjd över myren så jag ser ner bra. Så ska vi se om jag inte kan lura in någon rackare. Ja, inte gick det som jag hade tänkt mig ikväll heller. Men jag fick i alla fall höra ett rådjur som svarade. Men inte fick jag in det. Det börjar närma sig mållinjen, det här äventyret. En morgon kvar. Det gäller att hålla tummarna för att det verkligen lyckas imorgon. God morgon. Vinden har äntligen lagt sig. Och nu är myggorna här. Det är helt sinnessjukt mycket myggor. Men klockan är 4:30. Dags att dra igång första set. Så här lite senare på morgonen så försöker jag vara ganska aggressiv. De har ju förmodligen bäddat. Sover sin lilla morgonsömn. Och försöker hitta områden som är väldigt kraftigt skrapade och det är mycket markeringar. Och då försöker jag smyga in där. Och så lockar jag in i det. Men jag ser kanske 20 meter som mest där inne. Så man ska ha riktigt tur för att det ska gå vägen. Sannolikheten att de får vind på en är ganska stor. Man måste ju testa. Att det är lite sorgligt när ett äventyr är över på något sätt. Den här jakten har inte direkt gått som jag hade hoppats på. Men å andra sidan har den varit precis så bra som jag har tänkt mig. Äventyret, nya marker, nytt sätt att tänka. Nytt sätt att jaga på för mig. En vis människa sa vid något tillfälle att det som är lätt, det är inte bra. Och det som är bra, det är inte lätt. Och så är den här jakten. Skogsjakt på råbock. Den är svår. Det finns inget som är lätt med den här jakten. Men den är sjukt spännande. Och äventyret har ju varit precis det jag har tänkt mig. Även om jakten inte gick som jag hade hoppats. Och jag hoppas att du har gillat det här. Och jag hoppas också att du följer med på nästa äventyr. Och det kommer vara en riktigt utmanande jakt.